2141 eller 2144 ställ upp delen av det hela och beräkna hur många procent utan min räknare då. Ska vi börja med A. Då har vi 37, det är delen av det hela som är 100. Så har vi 37%. Plockar bara den där täljaren. Ska vi titta på B. Så har vi 3 av 50. Förlänger vi så att det blir 100 med 2. Med 2. Så har vi 6. Så har vi 6%. Vi tittar på C. 8 av 25. Förlänger vi så att det blir 100. Vad blir det då? Ja, men 4. 25 gånger 4 är 100. Så 4. Då blir det 32. Så har vi 32%. Kom ihåg det. Och sen har vi D. Är 12 av 300. Då har vi. Vi förkortar istället så att vi får 100. Så har vi för den här med 3. Det här med 3. Så har vi 400 delar. Så har vi 4%.